Hej allesammans och välkomna till mitt vardagsrum och 2022s sammanfattning av adventskalendrarna. Jag har alltså öppnat alla dessa kalendrar som ni ser framför mig. Och det är massor av kalendrar som ni inte ser, det är massor som är gömda under. Alltså jag tror inte ni kan förstå hur många kalendrar det här är. Och de här har alltså bara varit intryckta i alla delar av mitt hem, i sminkrummet, under våran säng, i städskrubben, alltså you name it. Vi har haft dessa kalendrar precis överallt. Och för er som inte har sett mig innan eller inte vet vem jag är, tjena tjena, jag heter Margareta och ni kan kalla mig officiellt galen. Jag har under de senaste åren öppnat otroliga mängder adventskalendrar på min YouTube-kanal. Och i år har jag slagit alla rekord. Jag har öppnat exakt 110 stycken. Och det betyder dock inte att det är 110 videor, för att det är några videor där jag har öppnat flera kalendrar. Men det är 110 stycken adventskalendrar 2022. Vi har slått personligt rekord och nu så är jag trött. Och inte bara det att vi har öppnat så här många adventskalendrar tillsammans i år, utan jag har också nått 100k och jag kan bara säga tack. Tack för dig som tittar, tack för dig som är här, tack för dig som har tryckt på prenumerationsknappen. Jag kan inte säga det nog hur mycket ni har förändrat mitt liv och hur glad och tacksam jag är för det här året runt, men speciellt så under adventskalendrarna. Och idag ska vi alltså prata om sammanfattningen. Och jag kommer köra lite i samma stil som jag gjort tidigare år. Jag kommer inte prata alla kalendrar givetvis. Jag kommer prata om en del kategorier. Jag har redan skrivit upp här i mitt lilla anteckningsblock exakt vilka saker vi ska prata om. Men först så ska vi prata om, förutom det antalet som vi har öppnat, så ska vi prata om den frågan som jag får allra flest. Och först vill jag flagga för, kom ihåg att det här är mitt heltidsjobb, att hålla på med sociala medier, min YouTube-kanal, och det är mitt företag som betalar det här, inte liksom min personliga ekonomi, om ni förstår. Oavsett vem det är som betalar så är det fruktansvärda mängder pengar. Och i år, med alla kalendrar ni ser framför mig, alla kalendrar som jag har köpt och tävlat ut till er, grattis till alla vinnarna är nu dragna. Jag tror också att vi har skickat ut alla kalendrar, alltså vi har hållit på med det under dagen idag. Så jag tror, alltså den sista vågen liksom. Och jag tror att vi har fått iväg alla nu. Det är Fredrik som är ansvarig för det. Fredrik är min fästman, för som inte vet. Så att jag kan bara tro, men jag är ganska säker på att allting är färdigt nu. Men med alla de här kalendrarna, alla jag köpt till er, alla som, alltså så har jag alltså köpt kalendrar i år för 109 651 kronor. Jag kan ha missat någon. Jag kan ha räknat någon två gånger. Jag kan ha, du vet så. Men det är vad jag fått ihop det till. 109 651 kronor. Och det är så mycket pengar att jag typ vill gråta och spy och skratta samtidigt. Men I'm doing this for you. Och för mig själv, för att det är så jävla roligt. Det här är typ det roligaste ever. Trots att jag jobbar typ 15 timmar om dygnet från sista augusti tills nu. Doesn't matter. I fucking love it. Alltså det är så kul. Men idag då så ska vi alltså prata om, vad är bäst? Vad är sämst? Vad var roligast? Vad är snackisen? Vilken är snyggast? Och så. Och jag hoppas att ni är med på det. Det första vi ska prata om är min absoluta bästa kalender i år, enligt min personliga åsikt. Alltså vad tycker jag är den bästa? Och följer ni mig på Instagram, vilket ni borde göra om ni inte redan gör det, så vet ni det här, för att jag har rekommenderat den så länge, för att jag kan inte förstå vilket stort stock de hade. Det är nämligen Space NK. Den är här innanför, den är röd. Och Space NK är, för er som inte vet det, det ett brittiskt skönhetshus. Tänk typ Kix, Sephora, lalala, i Storbritannien. Och de skickar, ja det är ju inte tullfritt för du betalar tull direkt hos dem, men de skickar till Sverige med skitsnabb leverans och allt är supernice, och det har varit min personliga preferens. Svar ja, den är skitdyr, strax över 2500 kronor. Värdet extremt högt, den är snygg, sjukt trevlig blandning, det är lyx, det är budget, det är hår, det är hudvård, det är smink. Det är allting som jag drömmer om och prickar av när det kommer till kalendrarna. Så det är definitivt min absoluta favorit i år, men det finns några till som är så pass bra och som jag älskar så pass mycket att jag tycker att de förtjänar att nämnas under den här. Men då ska ni veta att Space NK där borta är min absoluta favorit. Jag tror också kanske, nu har inte jag någon aning för det är min älskade lilla Fredrik som har satt upp dem här. Men jag tycker mig se lite nypå här och jag tror att ni kan gissa att det
Glykos 24K, fenomenal. Men, det behöver jag typ nästan inte ens nämna tror jag. Jag tror att ni vet hur mycket jag tyckte om Glykos 24K. Jag höll för fan på att gråta i den videon nästan. Men det finns en kalender till som har tagit mig med storm i år. Och det är en chock verkligen. Det är Meds. Jag tror att det här är Meds, eller? Jajamän. Meds är ju alltså ett apotek. Och Meds släppte en adventskalender i år för första gången. Och wow! Priset, värdet, innehållet. Det enda jag hade ändrat med den här kalendern är att den är inte så julig. Det är inte avgörande för mig. Alltså Space NK är liksom inte dunderjulig heller liksom. Men jag älskade Meds adventskalender. Den är så himla bra. Och under tiden som jag pratar om Meds adventskalender så kan vi hoppa över till nästa kategori. För det är där som den liksom skiner. Det är nämligen, vad är årets snackis? Och det är Meds. Alltså jag har fått the amount av DM. Det finns några kalendrar i år som har fått otroligt mycket uppmärksamhet utav er. Framförallt nya kalendrar som inte har funnits tidigare. Vi pratar Hiccup, skitbra. Vi pratar Indie Beauty, vansinnigt bra. Vi pratar Ello Cosmetics, woo! Alltså så, som har fått liksom så här, du vet, de har skakat mig för att inte ens snacka om Glow ID, du vet. Om jag svär, hade jag fått ett DM till om när kommer Glow IDs adventskalender? Alltså du vet, jag hade bränt upp den här lägenheten. Jag vill aldrig mer se en adventskalender. Som tur var så kom den, den sålde slut. We love it, that's fine. Men, Meds är ändå årets snackis, skulle jag säga. Årets besvikelse då? Jag har ingen aning om vad den lilla busen är, men den är väldigt, väldigt rosa, så ni kan säkert se den någonstans om man än ser den. Det är nämligen H&M Beauty. H&M Beautys adventskalender är en jättebillig adventskalender, typ är det 299 kronor. Och den brukar vara så bra, jag brukar behålla majoriteten, jag tycker den är jättefin, vältänkt. Alltså den har blivit sämre. Jag kan inte svara på om det är för att mina krav har blivit högre. Men den liksom, it does nothing for me anymore. Och det är en jättestor besvikelse. Jag älskar att ha H&M Beauty som en sån här litet extra kort i bakfickan när ni skriver. Men snälla Magisen, vi behöver en bra budgetkalender. Vad ska jag köpa? Och då kan, har jag alltid kunnat säga H&M Beauty med så stor övertygelse. Men det kan jag inte i år. Alltså den är inte dålig, speciellt inte för 299 kronor. Men den är heller inte bra, om ni fattar. Så det är definitivt min besvikelse. Årets snyggaste adventskalender till utseendet då. Fredrik fick faktiskt vara med och rösta här. Vi stod och tittade på dem nu. Min favorit är faktiskt den som står här. Jag vet inte om jag vågar röra den här för då kanske allt ramlar. Men min favorit snygghet i år är MAC Cosmetics. Fy fan vad den är fin. Låt oss se om jag kan ställa tillbaka den här. Men Fredrik sa Lush adventskalender. Och den är här under, ni ser inte den. Men de gör alltid så fina lådor. Den brukar jag ju nämna när vi pratar snyggast till utseende. Och den ser inte heller, den här är väldigt julig från MAC. Men Lush brukar inte heller se speciellt julig ut som jag pratar om när jag pratar om Meds. Men alltid så jävla fin och färgsprakande. Och jag har sparat alla, det är de enda kalendern jag har sparat alla år, det är Lush. För att de är härliga, så här stabila lådor som jag återanvänder till allt möjligt. Mina doftljus och sminkgrejer, sminkförvaring, hårgrejer. Ja men jag älskar den så mycket och den är så fin. Och älskar ju såklart Lush, det vet ni också. Om ni hänger i alla fall på min Instagram så pratar jag Lush badbomber cirkus en miljon gånger i veckan. Men så himla snygga, verkligen. Bästa sminkkalender 2022. Svår fråga. Inte ett så svårt svar i år. Det var faktiskt en av de sakerna som jag, den och frågan vilken min personliga favoritkalender var, det är de två enklaste som jag svarade på i år. Jag behövde knappt tänka. Det är nämligen Ello Cosmetics är min favoritsmink adventskalender. Och jag har ingen aning om vart du är. Jag såg dig innan. But I have no idea and I'm sorry about it. Men Ello Cosmetics alltså, aldrig haft en adventskalender. Smäller till med en adventskalender i år och gör årets bästa sminkkalender. Ni vet att jag älskar Ello Cosmetics, ni vet att jag älskar Linda Hallberg. Det är liksom inga, alltså det är inga chockerande svar. Men alltså kalendern är så bra. Jag vet att inte alla älskar necessär. Konceptet som de absolut inte är ensamma om. Jag har säkert öppnat 10 eller någonting i år i de här typ, alltså det kommer som påsar i en necessär. Men alltså, så jävla bra.
Åh, oh, så bra den var. Jag kan inte säga med ord. Jag håller ju den här sammanfattningen relativt spoilerfri. Och wow. Wow, wow, wow. LO Cosmetics, det är that. Om de lyckas en gång till, då, alltså de... jag längtar till att se vad de kommer hitta på för adventskalender till nästa år. Bästa hudvårdsadventskalendern. Behöver jag ens svara på den här frågan? Den känns som att jag borde se den också. But I have no idea where it is. Men måste jag ens svara på den här frågan? Det är såklart Glow ID. Den har också necessärkonceptet. Det finns många bra hudvårdskalendrar i år faktiskt. Riktigt många. Det var väldigt nära att lilla Skin City fick ta hem den i år. För att Skin City har varit någon av de bästa adventskalendrarna. Sen har de haft typ 2 år som har varit lite så här. I år tog de revansch. Den är så bra i år. Har du Skin City som adventskalender så kan du bli one lucky little person. Men jag kan inte svara Glow ID. Sjukt gulligt koncept. Sjukt smidig och gullig necessär som den kommer i. Sjukt fint innehåll. Jag gillar allt med den. Det är the best. Ska man ha en hudvårdsadventskalender, man gillar K-beauty, alltså Korean beauty. Ja, men alltså då ska du inte ha något annat. Jag kan inte tänka mig att nästa år kommer vara något sämre. Jag har redan börjat räkna ner till Glow ID's adventskalender 2023. Låt oss säga så mycket. Bästa budgetkalender då? Skitsvårt, det finns ju så många kategorier här. Och vad är budget? Det är ytterligare en fråga. Men kalendrar blir dyrare och dyrare för varje år. De blir större och mer storslagna och liksom sådär. Men någonting som jag tycker går under budget, märket går under budget eller prisvärt, det är Indie Beauty. Och jävlar vad Indie Beautys adventskalender sålde slut fort. Alltså de kan inte ha varit beredda på det själva. Indie Beauty är ju från början det märket som Therese Lindgren har startat. Och Therese Lindgren har numera lämnat företaget. Men Indie Beauty går fortfarande starkt framåt. Och den här adventskalendern alltså. Från Indie Beauty. Och wow. 999 kronor, alltså 1000 kronor. Väldigt mycket pengar. Alltså verkligen mycket pengar. Men många av de här kalendrarna kostar väldigt mycket mer än så. Jag tittar på det i ISL. Och. Alltså. Så bra. Så jävla bra. Bra utformad, fin förpackning. Inte speciellt julig återigen, men jättefin. Och otroligt omtyckt. Och som det slut så här fort. Ni hann inte ens blinka alltså. Holy schmoly. Årets förbättring då? Leta efter något silvrigt. Kaja, where you at? Alltså, jag lovade mig själv i förra sammanfattningen av adventskalender att Kaja Cosmetics adventskalender 2021 skulle aldrig mer diskutera. Och jag har inte gjort det. Jag har inte svarat på en enda fråga jag vill efter det. Ni vet vad det var förra året. Det var katastrof. Jag tyckte inte att kalendern var katastrof. Men hela situationen var katastrof. Jag har aldrig hatat internet så mycket som jag gjorde när Kaja Cosmetics släppte sin adventskalender förra året. Och det är allas fel utom Kajas faktiskt. Nej men alltså, the amount of hat människor kan ge för att man säger sin åsikt, hörni, holy shit. Med det sagt, jag har ingen aning om vart lilla Kaja är någonstans här. Jo, jag ser Kaja här borta på hörnet så ni ser säkert inte henne. Men Kaja har, tycker jag, tagit till sig av kritik. De har gjort någonting annat, de har gjort det bättre, de har gjort det starkare. Fin kalender, fruktansvärt utseende. Bara personlig preferens. Ni är lika många som har skrivit jag älskar den vita necessären som jag tycker, oh, that is white. Den är, oh, alltså den är vit och silvrig. Och det är en personlig preferens, precis som att jättemånga kommer säga om Glow ID, bara oh my lord, vem vill ha en rosa necessär? Så säger jag, oh my lord, vem vill ha en vit necessär? Men det sagt, innehållsmässigt på Kaja Cosmetics adventskalender 2022, vilken förbättring. Och jag är helt övertygad om att de kommer göra ytterligare en ännu bättre nästa år. Så jag tycker verkligen att Kaja ska få en stor, fin klapp på axeln. Sjukt bra jobbat och lyssna på sina kunders feedback. Och jag kan säga det allihopa, eller jag kan säga det till allihopa som tittar på den här videon, att om ni tyckte att Kaja Cosmetics gjorde den sämsta kalendern 2021,
då tittade du inte på många adventskalenderöppningar 2021. För Kajas var inte i närheten utav den sämsta. Och vad var den sämsta i år då? Jo då, vad är det, Baresso? Alltså jag tror inte vi behöver diskutera Baresso speciellt mycket. Baresso är alltså ett lite mindre, en lite mindre webbutik, eller vad man ska säga. Och ja, vad ska jag säga? Alltså, produkterna var gamla, ruttna, äckliga. Ägaren till Baresso ringde mig på mitt privata nummer och bara: vad pratar du om? Du skulle aldrig göra det med flit. Det går liksom inte att missa att göra en sån där kalender om det inte var med flit. Och that's all I'm saying about it. Fruktansvärt. Kommer aldrig någonsin köpa någonting från Baresso så länge jag lever. Men det andra årets sämsta, om vi inte pratar dåliga produkter, det är ju det här eviga plottrandet med lyxkalendrarna. Vi pratar Dior, vi pratar YSL, tyckte jag såg här någonstans, va? Vi pratar, jag vet fan vad vi pratar, men vi pratar de här lyxhusen. Read the room, YSL. I do not need 16 röda läppstift. Jag fattar att det finns människor som vill ha 16 röda läppstift. Jag är inte en av dem. Och jag älskar röda läppstift. Nej men alltså, samma sak varje år. Ingen kreativitet, ingenting. De är bara tråkiga. Det år i alla fall kan man ju säga, jag vet inte om ni ser den, den står längst upp på hörnet där. Den var i alla fall fett snygg och sjukt genomtänkt själva designmässigt. Så det ska de ju ha. Men resten, I don't know. Jag har också lagt till två stycken kategorier till som ni föreslog att jag skulle ta med. Så jag gjorde en spin på det. Och det är, ni vill ju veta vilka märken som kontinuerligt gör bra adventskalendrar. Och det finns en del saker som kontinuerligt gör det. Vi pratar Lyko. Wow. Sedan jag öppnade deras första adventskalender, eller den första som jag någonsin fick ändra på, det här är fjärde året tror jag. Wow. Lyko gör alltid ett bra jobb. Space NK har också alltid gjort ett bra jobb. Cult Beauty som borde vara här någonstans. Den är tung i F så den borde stå på en topp någonstans. Men skitsamma. Jo, här. Cult Beauty står bredvid mig. Alltid bra. Essence Catrice, också alltid bra. De hade också kunnat vinna som varje år bästa budgetadventskalender. Otroligt bra kalendrar med otroligt uttänkt grejer och väldigt roliga koncept. I like it a lot. Och den absolut sista kategorin som vi ska prata om idag i årets sammanfattning är årets, varför pratas inte mer om den här? Och den här frågan eller så tyckte jag var så jävla intressant, för att det finns en del kalendrar som får otroligt mycket hype sekunder de släpper det. Kaja, In The Beauty, Meds, ja men ni vet, Lyko, de här stora. Men det finns en del kalendrar som är så här, men gud, why haven't we talked more about this? Kan ni gissa lite? Jag vill gärna höra era tankar om alla dessa kategorier givetvis i mitt kommentarsfält. Men jag tror kanske att ni kan liksom gissa lite. Kalendrar som jag önskar att folk pratar mer om, till exempel Sniff. Sniff är ju en prenumerationstjänst för parfym som jag har tyckt jättemycket om jättelänge. Och de har ett väldigt, väldigt roligt koncept, ett väldigt vuxet koncept på en adventskalender som jag tycker jättemycket om. Önskar definitivt att fler pratade om dem. Jag önskar att fler pratade om Banger, heter adventskalender, och skittrevlig i år. Alltså wow. Vad har vi mer för den här riktiga dunderbusar? Det har varit noll snack om Rituals, trots att de har släppt ytterligare en storlek i år. Alltså, de har alltså släppt en, de har haft två i alla år, och i år har de alltså haft tre. Och den tredje är den största. Wow, I need five of them. Det finns mycket, jag vill jättegärna höra om era tankar, vilka kalendrar som fler människor borde prata mer om. Och det är liksom min sammanfattning för 2022. Jag kan inte säga någonting annat än att jag är så jävla glad att jag äntligen får slänga ut de här kalendrarna från mitt liv. Far åt fanders. I will not miss you. See you again. Om 9 månader, eller när fan det är. Vi syns i augusti nästa år, hörni. Nej men alltså, det här har varit så roligt. Tack för alla er som har tittat på alla dessa videor. Haft era åsikter, tankar, tävlat, prenumererat, kommenterat, gillat, alltså ingenting av det här hade varit möjligt utan er. Och det säger inte jag lätt, ska jag säga. Ni har för alltid ändrat mitt liv. Och det är jag för alltid tacksam över. Och jag tycker att det här är så roligt. Jag vet att jag är duktig på att gnälla det här. Jag är så trött, jag jobbar så mycket. Och det gör jag, och det var jag. Men när jag ser alla kalendrar så här så är jag bara, jag är bara så glad. Så tack så jättemycket för att ni kikade på dagens sammanfattning av adventskalendrar 2022. Jag vill höra alla
era tankar nere i mitt kommentarsfält. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.